Okej, det här. Tjena. De här fyra? Ja, 4 av 10. Hur gammal är du? Jag är 13. De där? Har du legitimation på dig bara? Nej, det har jag inte. Behöver man vara vaken för att köpa godis? Ja, eller det är väl tisdag eller? Ja, jag vet. Ni är inte över 18 va? Nej, det är bara 18. Ja, fast det är också tisdag idag. Vad är det med det? Jag ska köpa. Ja, du är jättevälkommen på lördag. Va? Och jag skulle gärna vilja att du spottar ut ett godis i munnen. Nej, jag menar allvar att jag tyvärr. Så har vi en princip som säger lördagsgodis och jag kommer inte kunna... Är du seriös? Jag är seriös, om du kan spotta ut ditt godis. Nej. Men jag vill ha ett godisnäve. Alla bakom här kan sälja ut, men tyvärr inte till dig. Vad kostar det? Ska vi be någon köpa? 10 spänn. Va? 10 spänn. Ja. Vad köper du då? Nej, men, ja, men jag kan inte... Jag vill inte vara med i någon langningsprocess. Nej, du är inte med i någon langning. Nej, men... Jag tar det själv. Nej, nu... Jag hörde här att du kommer ge dem till dem. Så jag kan inte köpa dem? Nej. Vilka politiker är det som har bestämt det här? Det finns ingen sån här regel, jag vet det. Kan vi få vårt godis? Kan du en ed? Om du håller upp för hjärtat så här. Och så sträcker du upp handen i luften. Och så säger du efter mig. Ja. Jag lovar och svär. Jag lovar och svär. Att inte dela med mig av de här. Att inte dela med mig av de här. Till barn under 18 år. Till barn under 18 år. Om inte du... kan spotta ut godiset, du kommer vara tvungen att kalla på väktaren. Nu ska jag. Kan du komma in? Vi har en 12-åring här som käkar lördagsgodis. Käkar godis på en tisdag. Spotta ut. Spotta ut. Kom igen, så bra. Tyvärr. Ja, fast min familj är... Min mamma har Asperger. Okay. Så hon har börjat med en taktik att hon... de gillar så här vanor, att det ska alltid vara samma. Så varje tisdag käkar man godis. Okay. Har du någon så här skriftlig underskrift för det? Nej, faktiskt inte. Så lägger jag det här så länge. Så på lördag 10:00 kan ni komma hit och så kan ni bara visa kvittot så kan ni hämta ut godiset. Det ligger där och väntar så att det är ingen... Så var det kvittot? Och så kommer du kunna hämta ut det på lördag? Så öppnar vi 10:00. Så du bara kommer in, visa kvittorna så får du godiset på en gång. Jag kräver pengarna tillbaka. Okej, absolut. Ja. Vet du vad jag kräver då av dig? Nej. Att du tittar in i kameran här. Visst är det? Och så vill jag att du säger lördag hela veckan. Lördag hela veckan. Så här ska jag äta godis hela lördag. Lördag hela veckan. Jajamän. Trevligt. Och så får du ditt godis såklart. Tack så mycket. Ha det bra.